Vi inslusar inte skuggan. Det som luktar där som luktar så jävla gott. Det är min tåbira. Kom nu, Kiki. Du får inte hoppa på blommorna där. Det är mina planter. De ska komma upp där. Det går dåligt. Gå sakta för blommorna att växa. För det är... Fast när det är sol, då kommer de upp. Då går och händer det saker. Sola, sola vet du, den är bra vet du, jag ser skillnaden. Jag vill ju se med dig, jag vill se om det blir någon mördad här. Det är möjligt, det är mycket drama på Emmerdale, fy fan. Det är kärlek mellan, ja, alla möjliga. Det är drama vet du, de kan få till lite i England. Tänk om svenskarna kunde göra såna här långkörare. Men de har mer folk i England vet du, det finns mer. Man har mer skådisar. Den här ser man ju aldrig någon annanstans. Inte den där heller. Den andra där. Han. Vet du den där? Man ser aldrig honom någon annanstans. Men de är ju, de är ute och snurrar på andra uppdrag med. Det är inte bara här de dribblar. Men det är väl några som bara kör här. Det är sant. Det är väl, jag vet inte om de får ut i det är väl, vad är det för... Det är väl lite timpenning, va? Är det inte det med skådespelare? Fan, jag vet inte hur de jobbar. Den här, hon är blondinen här, eller silverfärgad, hon har varit med. Henne har jag sett förut den där, och den andra också. På den andra dramer. Mazurka på sängkanten. Nej, men det är andra sådana dramer. Såper de med mig, vet du, Mr. Bean och sånt där. Och även Pang i bygget då. Pang i bygget, där går de runt också, vet du. Det är gammalt Pang i bygget. Jo, här ser man, här ser man. Det går så fort när man ska kolla skådisarna. Rishi och Philip Lewis. Det går ju fort där, vet du. Man hinner inte med riktigt. Sen ska det väl stå vilken årstid det är också. Årgång. Men det här är väl på fyran här nu. Det är väl senast. Det går väl på åttan också. Eller sjuan, vad fan det går någonstans. Eller nian. Men då har de lite längre bak i dramat. Det är sant. Bytte. Nu kan man ju titta på bytte. Tittar inte jag på. Men då kan man se massa Robinson-stjärnor, vet du. På bytte, vet du. Det är ju repriser bara, vet du. Sen är det matprogram och kockprogram och sånt där. Men jag ska ligga och vila lite. Då tittar jag på tv samtidigt. Jag tittar på Emmerdale om dagarna nu. Det är väl ingen fel. Det är många som gör det. Men det är det enda som jag tittar på. Det följer lite grann så där. Det går att streama nu, men jag går att streama allting, vet du, så det är ju inga problem så sett. Mr. Vegas. Fan, så dåligt. Så jävla dålig reklam alltså. Ja, nu jävlar, vet du. Jag tar dem fram ett dalhästar och fan vet hans mormor. Men det är väl när det är dåliga tider då går ju såna grejer upp. Det går ju upp. Då kostskrivs. Det går ju upp nu, vet du. När det är oro på kronmarknaden, kronkursen. Då ska man vara rädd om sina grejer. Det är ett problem förut idag. Min jävla ficklampsjävel. Alltså, jag provar andra batterier också. En sån här liten ledlampa. De här håller inte länge. Det går ju inte att felsöka dem heller. Den här funkar. Den andra får jag kasta. Det känns pinsamt. Jag har knappt använt dem. Det är för jävligt att de inte håller längre. Skugga, slå inte sönder den där nu. Det är inga leksaker. Det är inga leksaker här, vet du. Det är inga leksaker. Hänga på den där. Vill du ha den? Sitter han fast på det? Karlborre. Nej, det vill han inte ha. Hänga på svansen den där. Då blir det fart på. Klänyper är bra på svansen. Klänyper. Har vi några klänyper? Nej, den här ficklampan alltså. Jag är besviken. Jag har inte använt den. Det är skit alltså. Det är reklamation. Den här. Det ser nog kasta för att det är led. Alltså, det ska väl hålla längre. De här lamporna ska hålla längre. Men det är en annat fel. Det sitter kretskort i dem. Och det går ju inte att plocka den kretskortet. Sitter djupt här nere, vet du. Det är väl inget... Ja, det är så billiga slit- och slänggrejer, vet du. Men... Det ska inte vara. Fan, jag ska kunna laga en sån här jävel alltså.
Hur får man ut kretskortet? Det är frågan. Varannan, vänta Skugga, jag ska hänga upp den här med en hand. Här nere, där nere sitter kortet. Jo, titta på fan. Då är det någon lödning där. Kan man stoppa in den där så den blir varm någonstans så det går ihop igen? Det där är, man får ju inte ut... Eller vänta, är det så att man får ut hela grejen där? Lampa, hela skiten. Är det så? Det är intressant. Jag ska sabba den här tror jag. Sen ska jag se om man kan få ut lampan. Det går inte att trycka, det går glasen sönder. Ja, Skugga, vänta. Det går inte att laga en sån här. Är det kort eller vad är det? Nej, det ska inte vara något kort där nere. Det är bara det att inte... Det är lamporna. Det är inte första gången. Det var det andra problemet med den här lampjäveln. Den ska lämnas tillbaka. Det ska gå... Jag har köpt skiten. Den här är också paj. Det ska ju hålla längre. De här ska ju hålla längre, säger de. Reklamation. Det är ju för jävligt att... Det är nog inte lampan som är trasig här, utan det är ett annat problem. Jag öppnar den här. Laddningsgrejen. Och det luktar i den. Den ska ju finnas då, man kunde åka till någon expert och fråga. Vad är det för fel? Felsökning bara. Billigt. Det finns säkert någon i Katrine, hörde med det flen som är high, som har kollat, som har lite peiling. Det här är, jag kan inte se nog på den här alltså. En plastgänga. Jag kan inte kasta sån här grej heller för att det är så jävla bra gjort, tänkt, men det är plast va, men titta. Är det Sydostasien som håller på med sånt här? Man får ju grejerna, vet du. Man blir imponerad. Ja, men det är ju kvantdatorerna som tar fram sånt här. Det är kvantdatorn. Och den är inte i allemans ägo, kvantdatorn. Jag tänkte till lite. Jag kan inte kasta den här. Det kan man skänka bort som gåva till någon. Den kom den här jäveln i, den här jäken. Den är överreklamerad som VKAP-klyvet. Är det en kvist då går det inte. Då får man fan med att ta i. Då får man stå ute och hålla på. Det går runt, vet du. Kör fast. Det är gamla heliga tavlor också. Ska vi gå ut och starta bilen, Skuggan, och se om man går igång nu? Ja. Vill du gå ut? Ja, gå ut då. Gå ut då. Jag väntar att få ladda. Men alltså, man blir alltid orolig när det är det batteriet eller är det något annat som kärvar nu som är på väg att... Det är en gammal bil, vet du, han är 1999. Det är en gammal bil. Men det är Subaru, de brukar gå länge. De är som Volvo och Amazonerna, vet du. Då tar man bort, sådana bilar tar man bort som går för länge. Eller Volvo PV, de går ju rulla igen. Så det är inte bra att bilarna går för länge. Det är konstigt att de tänker så. Jag tror han startar sen. Jag ska gå ut och titta på den där laddaren om man går ner på noll. Anna Petrus, hon skapade en... Men det är svårt att säga vad det är för fel. Men det är troligtvis batteriet som är slut. Ändå så laddade jag batteriet för inte så länge sedan. Anna Petrus ligger bakom själva lejret. Ja, här är det sallad. Jävla salladen lägger sig ner. Och här har vi en... Piri-piri som inte vill vara med längre. Tragiskt. Men här har vi piri-piri som blommar. Redan vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sjätte grenvåningen som blommar den. Det är vietnamesisk. Han blommar snart. Då ger jag fan att kapa den. När ska man hamna dem? Men det där är fin sort. Jag fick ju bara en på en sådd. Fick jag bara en. Automaterna här nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Då ska vi räcka till växthuset. Det går att sätta sticklingar sen också. Men de är tidiga tomater. Det ska vara tidiga tomater. Och sen sena tomater. Tidigare, det är bättre att sätta i omgångar. Jag har tänkt till lite. Annars får man ju skörden sen. Då får man vänta på skörden på tomater. Så gröna tomater äter inte jag. Vi har fått de såna här småjävlar då. Inte kommit upp än. Ska kanske lägga på en plast. Det är som i Spanien, vet du. Det är plast helt överallt, vet du. Så det är
afrikanska slavar som jobbar där. Det är för jävligt alltså. Sen stoppar de nu folk att komma hit till Europa, fast det är Ylva Johanssons fel. Hon gör inte sitt jobb. Billig arbetskraft, det vill de ju ha. Men det är synd att de inte får det. Ja, det ska ju vara avtal. Europeiska avtal. För fan, det är ju för jävligt att se såna dramer. Alltså, de visar hur det fungerar i Europa. Det var samma i Sicilien. Och de tog dit gästarbetare, slavarbetare på sina plantager, de jävla maffiagubbarna på Sicilien. Det var väl odlingar med någonting där. Det gör de ju fortfarande. Men de vill inte att de ska vara kvar. De ska ut sen. Så är det i Europa. Det är samma i USA, samma sak. Kalifornien, Texas. De ska ta upp folk, vet du, så lägger de ut dem sen. Blir arbetskraft. Som går på, de får mat för dagen. Det är ju jävla svineri. Och det är moderater och sånt jävla pack som håller på. De är värst. Nu kan vi det här. Hej då.